skaka lätt på benen när man står här på scenen till vårat gamla folkets hus. Och hoppas att publiken ej lämnar oss besviken, nej hellre i ett glädjerus. Så sätt er nu till rätta, för nu drar vi igång. Vi gör det med en välkänd sång. Så här på scen inför en massa folk. Ja, när man städar får man både se och uppleva och höra en hel del. Jag städar nere på Nya Folkets hus också. Ja, där Bertil Thorén har blivit chef. Han fick jobbet utav metallfacket. Nya kvastar sopar bäst, som vi säger i mitt fack. Jag städar nere på kommunhuset också. Ja, jag var med och städade den här olycksaliga tisan när det uppdagades och avslöjades att före detta kommunchefen Bo Nilsson hade förfalskat sina betyg och fick sparken. Jag stod som vanligt bakom Johan Anderssons dörr till hans arbetsrum och tjuvlyssnade där innanför. Ja, jag gjorde det. Jag brukar stå där och tjuvlyssna faktiskt. Annars får man ju inte veta något. Ja. Och där innanför satt Johan vid bordet och läste från ett papper. Och han blev totalt vit i ansiktet. Jag smyger mig fram och läser över hans axel. Och då får jag se att det står betyg på pappret. Han slänger sig på telefonen och efter en stund så knackar det på dörren. Det är Bo Nilsson. Stig in, säger Johan. Och Nilsson, han stegar in kaxigt som vanligt. Eller om det var så här. Jag minns inte så noga. I alla fall så säger Johan. Jasså! Du ska byta jobb. Då svarar Nilsson ännu kaxigare än man brukar. Nej då, det ska jag inte alls. Var har du fått det ifrån? Då håller Johan fram pappret så här och så säger han, ska vi slå vad? Ja, man får vara med om en hel del på kommunhuset, det kan jag lova er. Men nu ser det ut som de är färdiga för nästa nummer, så jag ska se till att hålla munnen. Thank you.
Jag tog med mig dagens tidning. Där står att läsa om skolan. Kunskapsnivån i Motala allt lägre. Femteklassare kan inte skriva. Vad säger ni om det? Värdelösa lärare, typ. Ska ni säga, som inte ens vet vilken klass ni går i? Morsan typ säger att det är medelklassen typ. Du Clark Kent, du kan ju inte skriva. Kan skriva typ men inte läsa. Hajor eller? Jag tänkte att du skulle försöka leka in lite kunskap. Vi leker vi i femman. Nej. Det är ju på den nivån ni befinner er. Trots att ni går på högstadiet. Femman och femman, jag ser fram emot sex. Ja. Kan inte du föra oss lite på geografi istället? Jag vet en hel del om Skåne. Jaha, och vadå om jag får fråga? Alla gul färg och så är det dyrare än renat. Nu tar vi den där tävlingen. Killar mot tjejer. Vi låtsas att vi har burar. Ja, vad heter huvudstaden i Finland? Oslo! Vi har fått ett svar. Vad säger ni tjejer i buren? Oslo! Det blir 0 poäng. Rätt svar är Helsingfors. Nästa fråga. Då får tjejerna svara först. Vad heter kungen i Sverige? Ruter kung. Ja, vi låter frågan gå vidare till killarna. Vad säger ni? Ruter kung. Ruter kung. Jag hade faktiskt tänkt mig Karl den 16 Gustavs. Men du ska inte tänka så mycket, knäppjök. Vi ska ha full pott, hajar du eller? Och domses svar var också rätt. Just. 0 poäng igen. Har du aldrig hört talas om demokrati i skolan typ va? Hur många röstar på Ruter kung och Oslo? Ja. Där ser du. Vi är klar majonnäs. Ja just det. Majoritet heter det. Sa hon ju också dövgubbe. Då ska vi ha rättstavning. Du Clark Kent. Du kan ju inte, du skröt om att du kunde skriva. Ja. Du får skriva för ditt lag. Stava till ordet kommitté. Nej, stava till kommikaffe istället. Jag gillar inte te. Fan, lägg om. Ja, men skriv då. Ja. Nej, men klarkhet. Ska du där föreställa bokstäver? Men, Maja. Han är faktiskt dyslektiker. Dyslektiker heter det. Vad står det där? Men för fan Maja, jag sa ju att du kunde läsa. Ja, men, ska du ha på käften eller? Lägg av, jag tycker vi tar rast nu. Ja, men det är ju 20 minuter kvar av lektionen. Ja, men det där är lätt ordnat eller? Ja, men så här kan det väl inte göra? Jo! Jag vet inte vad är detta för någonting. Nu är det bäst att man passar sig. Jaha, hur så då? Ja, det har flyttat in ett par såna där i vårt hus i Charlottenborg. Jaha, knarkare eller? Ja, det är de väl också. Det är i alla fall ett par såna där utlänningar. Jaha, precis. Vi har ett par såna i vårt hus också. Och är det inte för bedrövligt? Inte en enda av de här utlänningarna arbetar. Dessutom så skäl de alla jobb ifrån oss hedliga svenskar. Ja. Och som de skäl sen. De får ju så mycket bidrag så man tycker inte att de skulle behöva det. Nej. Du, en jobbarkompis till mig. Ja, nu jobbar vi ju inte. Vi är sjukskrivna för ryggen båda två. För det kan ingen kolla. Men i alla fall,
Hon berättade, förstår du, att hon hade hört av sin man som hade hört av sin bror. Och då är det sant att ett par sådana där, de hade planterat tomater i toaletten. Var de turkar? Ja, jag tror det. Eller om de var ifrån Godegård. Igår så tappade fru Karlsson i ingången mitt emot sin plånbok i trappan. Men som tur var så hittade jag den innan de där hittade den. Då blev hon väl glad, va, Karlssonskans? Nej, nu sa ju jag ingenting. Är man så slarvig som man tappar plånböcker så att de där kan hitta den, ja då får man faktiskt skylla sig själv. Jag köpte kläder till barna för pengarna. Det gjorde du rätt i, tycker jag. Du, jag hörde att ni hade varit i Spanien. Ja, vi kom hem för 14 dagar sedan. Och du, vilka läckra unga pojkar det finns där nere. Du, nu får du lova att inte berätta någonting för Kurt. Där nere förra året, förstår du, då träffade jag en sån där ung, snygg grabb. Tog med mig hem till hotellet. Så du klarar av att vara otrogen redan första kvällen? Otrogen? Det där är väl ingenting med otrohet att göra. Det var ju som en religiös upplevelse. Du, Svenssons flicka, Karin, du vet. Hon är allt bra lätt på foten. Den är ett riktigt luder, skulle jag vilja säga. Så har hon ju gift sig med en sån där utlänning också. Men du, vi struntar i henne. Berätta hur du har haft det på dina resor nu då. Maten är ju värst. Men vi brukar ta lite svenska specialiteter med oss. Knäckebröd, kaviar och svensk sill. Ja, det är bra du. För här i Sverige har det väl blivit alldeles för dant, eller? En massa konstiga maträtter som de där muslimerna och hinduerna prackar på oss. Hinduer, ja. Det finns ju överallt nu. Nej, du. Inte i Borg, ha? Jag pratade med min syster i telefon i morse. Hon bor ju där, vet du. Hon hade inte sett en enda hindu, sa hon. Det måste i så fall bero på att man har sikfest i Borghamn varje höst. Det har du ju rätt i, tror jag. Men du, skulle inte du ta och kunna komma hem till mig någon kväll? Jag har fått ett så fantastiskt bra recept på moussaka. Ja, själv är jag så barnsligt förtjust i pizza. Apropå pizza så berättar min väninna, och då måste det vara sant, att hon och hennes man hade varit ute och ätit pizza på stan. Jaha, vad tyckte de om den då? Jo då, det var bara det att hennes man helt plötsligt råkat hugga på något riktigt hårt. Det visade sig att det var en stor tand, troligen från en kromosomrotta. Och inte nog med det, pizzan var så seg. Så att när han kom hem så upptäckte han att han hade förlorat en av sina egna tänder. Fan, så då. Ja. Menar du det här verkligen? Ja, jag är så himla trött på utlänningar så jag tror att jag flyttar utomlands. Ja, jag med. När jag får pension, då ska jag flytta till utlandet. Ska jag flytta till ett land där de inte tar emot en enda jäkla utlänning.
Plötsligt stod du där framför mig, ville säga något, att han inte älskar mig längre och att jag borde det förstått. Du sa du skulle ta han, det tror jag inte att du kan, för du är inte kvinna nog att ta min man. Kvinnor som du finns ju tusentals magor att finna här och var, men för att du ska lyckas måste jag flytta på mig. Och som du ser, jag står kvar. Inte så länge jag lever, försvinn du mens du kan. Du är inte kvinna nog att ta min man. Kan en man gå vilse och lockas här och där, men du, det betyder ingenting, det är mig som han är kär. Jag vet inte vad som driver dig, jag tror du har någonting som jag inte har, för du är inte kvinna nog att ta min kar. Kvinnor som du finns det tusentals av, borde finna här och var, men för att du ska lyckas måste jag flytta på mig. Och som du ser, jag står kvar. Inte så länge jag lever, försvinn du mens du kan. Du är inte kvinna nog att ta min man. Du är inte kvinna nog att ta min man. Inte kvinna nog att ta min man. Hej Turbo, här är jag. Alltså det är du. Ja. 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 Usch, vad är det sådant det är? Ja, skåla inte klaga. Det är ändå ingen som lyssnar på vad han säger. Va? Ja, jag sa, det är ändå ingen som lyssnar på vad han säger. Det är aldrig för sent att ge upp. Inte fan blir det bättre. Det är kommunens fel. Ja, det sa du ett sant ord. Kyrkohyrde Håkansson, han begravde gamle Emil i kyrka i förra veckan. Han har aldrig varit i kyrka i hela sitt liv. Kyrkohyrde Håkansson? Nej, Emil. Ja, ja. Nå ja, han kom ju till sist, tydligen dit i alla fall. Han hade nog inte kommit dit då heller om ni inte hade burit dit honom. Vad tror du om självstrålen då? Blir det något? Nej. Enda det lyckas med kommunen är att pollinera strandpromenaden. Men man ska stolpa som en snubblad på när den ska gå hem. Jo då.
Förresten, har du sett att kanaldirektören Skägg har flutit i land? Vad säger du? Jo, det ligger upp i stadsparken och lyser konstigt om nätterna. Har du hört? Det är säkert som att det tar akrylamida. Har du hört att han Söderman på platen delar ut mössor till hyresgästerna? Nej. Varför då? Mer än bara tak över huvudet. Kommer du ihåg när vi var små? Då fanns det inte något sånt där gädrans internet. Då kunde inte ha en trasig pinne och en konservburk och roa sig i timtal. Har du sett din nya bild där på Pamela Andersson på internet? Japp, jag laddade ner dem igår kväll. Fy fan, vilka knän hon har. Hej vad det går mellan pattar och lår, älgen. Hallå! Tjena Gösta! Hur går det med älgjakten? Vad säger du? Har han Nesse fått slaget? Hon ligger död i skogen. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Ja, först måste du verkligen vara säker på att han är död. Ja, innan du ringer någon ambulans. Ja. Jag väntar. Nu är han död. Ja, då behöver du inte ringa någon ambulans. Adjö, Messe. Det var svågen. Jaha. Ska du med på solterapi? Nej, jösses. Jag har sån där spinningpass på feelgood. Det är smått på jorden, det vet vi ju var och en. Men är ju så himla stort och vill växa som bara den. Att skarva det bäst i himlen, det tycker ju Nissegran. Att Noak är klog i hjärdom, det verkar ju själva fan. För när röstfiskan talar om hur många träd som bytt skruv, då blir det flera än 10 bud. Då säger Nisse, ja herregud! För när röstfiskan talar om hur mycket skarp skit det blir, då vet man säkert att det har blivit mycket änglavitt. Du. Att skarvstammen sig förökar minst 3 gånger varje år, det är faktiskt mer än KD och detta man ej förstår. Om 12 år så finns i Vättern minst 100 miljoner par. Det vore något för partiet, men rösträtt de inte har. För när röstfiskan talar om hur många skarvar vi har, ja då skarvar han som en kar, då är det nästan som underbar. För när röstfiskan talar om allt vad han skarvat i sina dagar, då räcker skarvarna inte till, då kan han skarva som i april. För när röstfiskan talar om hur mycket han skarvat till,
Han tror sig lura och svart han vill, men själva skarven dock ligger still. För när röstfiskan talar om att fisk de lägger sig till, som gädda, makrill och inlaxill, men skarven ratar dock imbecil. För när skarvarna talar om att man får räkna med spill, då vet man säkert att de tar undan någon vittnesgill som är imbecil. Det nappar dåligt här, jag vet ett bättre ställe. Ja, snygga näda. Vem? Ja, men han. Vem är det där då? Ja, men det är ju Brad Pitt, ser du väl? Brad Pitt? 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 Tänk att heta Pitt i efternamn då. Ja. Ja. Men du då? Lotta Pitt? Och tänk om du och Brad får ett litet barn som ska heta Andreas. Och tänk när han kommer bort. Hallå, har någon sett Andreas Pitt? Ann Pitt är väl inte bättre? Jo då. Det tycker jag. Alltså då. Då ska jag rekommendera damen åtminstone inte bli kär i någon som heter Al. Ann Al. Ska du inte ha något i kaffet? Nej du, tack, jag bantar faktiskt. Igen. Det är ju sommarsäsong snart. Ja. Men har du tänkt på att du ska i alla fall vara glad att det är utspritt? Ja, men tänk om all din övervikt satt sig på din näsa. Men tänk hur du skulle se ut efter bara ett kilos övervikt. Fast det är klart, det skulle väl vara lite lättare för dig att inte äta så mycket då, nej. Nej. Och vet du, jag har en moster och är så mager. Så hon sliter kläder inifrån. Och det är inte roligt där heller. Nej, man får vara lite nöjd. Ja. Och vilken snygg hårfärg du har förresten. Är det tonat eller färgat? Åh, tycker du det? Ja. Jag var hos frissan igår. Men vet du, hon frågade om hon skulle kamma bena. Ja. Nej, men herregud, nej tack sa jag. De har jag ju rakat. Ja, du och högst upp på benen så sitter ändan. Eller om man ska säga, den hänger längst ner på ryggen på dig. Va? Men du vet att jag har läst att stjärten sjunker 13 cm under en livstid. Då? Det är inte utan att den undrar vart det satt förut, va? Jaså? Nej, du. Jag ska nog kila nu. Jag känner att jag har ett viktigt samtal med min plastikkirurg. Ursäkta, men den här stolen är reserverad. Ja, mycket. Vi har suttit här en hel timme och den har inte gett ett ljud ifrån sig. Thank you.
got me arrested. Tuesday up in jail. Wednesday my trial was attested. Thursday she posted my bail. Friday we went walking. Saturday I was out of my door. On Sunday we was talking. Back on Monday she pawned all my välkomna till kvällens avsnitt av Rätt upp i naturen. I kväll ska vi med den moderna kamerateknikens hjälp visa er bilder som aldrig tidigare varit möjliga att framställa på grund av den mycket svårtillgängliga miljö dessa varelser vistas i. Vi ska bege oss till det pulserande hjärtat av Östergötland och en liten vik av den långsträckta Källsjön Vättern. Ja, här är vi nu i korvens och bostongurkans otillgängliga trakter. Till vår hjälp har vi anlitat den lokala turistguiden Jökoedder. Nå, Jökoedder, vad kan vi vänta oss att få se här en stjärnklar lördagskväll som denna? Nu är det mycket på rull, ska jag säga. Wow, 48 pix för en stark bira. Och så sitter man fast i det här. Nu är det mycket på rull. Ja. Där försvinner den lilla gynnaren åter in i sin mörka håla. Men vänta, här närmar vi oss nu den segenomspunna parningsplatsen för dessa skygga varelser. Dimman har precis lättat. På avstånd hör skorrande läten ifrån parningsområdets avträde. Det är en hanne som får upp halvsmält föda. En ensam hona gör nu entré på parningsområdet sökande efter föda. Hon är ännu ovetande om de blickar som följer henne ifrån den mörka hålan i parningsområdets utkant. Skarpa huggtänder glimrar i det svaga ljuset och plötsligt gör hannen entré på parningsplatsen. Han är fortfarande omtöcknad efter den långa vintersömnen. Men börjar trots detta att cirkla kring honan. Hannen inleder parningsriten med att erbjuda honan ett byte han fångat förra sommaren. Men honan är avvaktande och ännu inte redo för hannen. Nu samlas flera hannar i parningsområdets utkant.
och vid åsynen av de konkurrerande hannarna upphäver vår hanne sitt lockande parningsrop till honan. Visa patterna! Visa patterna! Men honan är ännu inte redo för hannens uppvaktning, och som ni ser så avvisade hon honom bestämt. Hannen har fått bita i gräset. Gräset blänker av dagg och plötsligt... Plötsligt... Ännu en konkurrerande hanne har kommit in på parningsområdet. Vi ser här nu att honan är redo för den nya hannens uppvaktning. Hannen inleder parningsriten med att visa upp sin imponerande fjäderdräkt. Och nu inleds parningsleken. Men vår hanne har dock inte givet slaget förlorat. Hans revir är hotat och han har fortfarande krafter kvar. Vi smyger försiktigt närmare för att bevittna det skådespel som nu visas. En oförsiktig rörelse och dessa skygga varelser är försvunna. Nästa vecka, i Rätt upp i naturen, ska vi följa den skygga skogsstjärnans vandring genom de djupa Karlsbyskogarna. Farväl till dess! Dansar med Andersson, lilla jag med Fritjof Andersson. Tänk att bli uppbjuden av en sån populär person. Tänk vilket underbart liv det ni för. Säg mig, hur känns det att vara charmör? Sjöman och cowboy, musiker, artist, det kan väl aldrig bli trist? Nej, aldrig trist, fröken Rosa, har man som er kavaljer. Vart jag än ställer min kosa, aldrig förglömmer jag er. Fröken Rosa, er linje, er färg, skuldran, profilen och lockarnas krans, ögonens varma glans. Tänk inspirera herr Andersson, lilla jag, inspirera Fritjof Andersson. Får jag kan hända min egen sång, lilla jag en gång. Rosa på bar, vackert namn, eller hur? Början i moll och finalen i dur. När blir den färdig, herr Andersson, säg? Visan ni diktar till mig.
tyst, ingen såg att jag kysste er kind. Känn hur det doftar i parken av lind, blommande lindar på månlyst stig. Rosa, jag älskar dig. Viga! Du är gullig, Björn. Men tycker du verkligen att det här är ett jobb för en landshövding, va? Nej, men det är viktigt för min image. Jag har gett mig fan på att jag ska bli landets folkligaste landshövding. Och förresten, du ska inte säga någonting. Hur menar du? Att du med ditt ägg som du låter skottar slänga ut i Vättern och påstå att det kommer från ett storsjöodjur i Loch Ness. Ja, men det var ju bara ett reklamtrick. Motorat i din korre 01an. Alla var ju där för att föreviga det hela, Björn. Jaha, vad är det under det här lilla skynket som jag ska inviga idag? Ja, jag vet att det är lite larvigt, men det är faktiskt ett torn. Menar du att det ryms ett torn under det där lilla skynket? Ja, visst. Ja, men det vet du väl, Björn. Allt det här pratet om storsjö och djur i Vättern, det är bara en enda stor bluff. Nu har jag byggt ett torn för att motorarborna ska kunna komma ut lite och se ut över Vättern. Och eftersom det inte finns någon storsjöjur, det är bara dumt att lägga ut pengar på en massa plank, va? Och hur menar du att invigningen av ditt så kallade torn ska gå till? Ja, jag tänkte så här att du håller ett tal till motorarborna, du sliter bort skynket, förklarar tornet för invigt. Och sen, Björn, så klättrar jag upp i tornet, förstår du? Och sen drar jag ner gylfen och så pinkar jag ut i motorarviken så här, va? Så, du ska konkurrera med Sölvestråle ut i viken? Ja, det vet jag väl inte, men jag tänkte jag kan väl komma någon meter ut i hamniloppet i alla fall. Ja, det här går jag inte med på. Hade jag vetat det här så hade jag åkt till Kjellmo och invigt skolans nya trappräcke direkt. Sa. Ta nu och håll ditt tal till motorarborna, Björn. Sen sliter du bort skynket, förklara tornet för invigt, så sköter jag resten, okej? Okay? Kära motalabor, ni har förlorat Luxorm, ni har förlorat Nokia, ni har förlorat SCI och nu är Elux på väg att etablera sig i Rumänien. Men, kära motalabor, Göta kanal kan ingen ta ifrån er. Och ingen har väl gjort sådan PR för kanalen som dess kanaldirektör, Claes-Göran Österlund. Därför, kära motalabor, är det en stor ära att få förrätta invigningen av denna nya attraktion i Motalahamn. Kära motalabor, låt täckelset falla! Nu blev du allt stum, va? Sa inte du att det var ett utsiktstorn? Sa jag? Jaha, jo, så var det tänkt från början. Men sen kom jag att tänka på att det finns ju faktiskt en person som på senare år har gjort Motala och Göta kanal känt över hela riket och som har lyckats med det betydligt bättre än du och jag, Björn. Och då tänkte jag att den personen skulle stå staty här nere vid Motala hamn. Och vem är den personen om jag får fråga? Ja, mina damer och herrar, får jag presentera... Kanalbåtens verkets skeppare. Ja,
Jaså! Ja, nej, Björn, nu går vi ta en bira på hamnkrogen. Det ska kan vi smaka för man. Lama, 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 black magic. Lama, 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 black magic. Jaha. Och här ser det ut som vanligt. Kan det vara Månsson? Mannen utan underkropp. Jag tar och flyttar in honom bakom här. Och ni skulle se hur det ser ut. Jaha, här står det belysning och här är stolar och det är brandgrejer och det är ljusstakar och här är jösses och sladdar överallt. Och ni skulle bara se hur det ser ut här bakom. De står som packade sillar. Allihopa. Och här vill det till att städa. Det var väldigt vad det var skitigt. Ni skojar ju allt mer. Det är så att regissören han står där bakom och skriker och gormar. Ja, nu är de inte färdiga. Åh, de hinner inte byta. Vad gör vi nu? Vi måste ju uppehålla publiken lite grann. Skicka ut den här städerskan igen. Ja, så blir man utfyllnad. Men då kan väl jag ta och passa på och berätta om vår nye kommunchef. Lisbeth Sager, hon sa i ett reportage att hon är väldigt, väldigt mycket för det här med management by walking around. Ja, det är engelska. Och det betyder att man vandrar omkring på något sätt. Ja, så här som jag gör nu. Sen sa hon att en kommun ska inte ta åt sig mer än vad de har råd med. Ja, men det är ju intelligent. Va? Det vilket uttalande, man snyter ju inte det bara rakt ut ur näsan så här. Det tyder på en viss intelligens. Ja, jag tror att vi här i Motala behöver ett rejält fruntimmer som kan ta hand om vår ekonomi. Synd bara att hon är lite till åren. Annars kunde hon bli medlem i SSU och reda ut deras ekonomi också. Ja, jag tror att Lisbeth Sager blir väldigt bra. Hon blir bra för Motala och hon blir bra för stor Johan Andersson. När en journalist stod och frågade henne vad hon tyckte om vårt kommunalråd så sa hon: ja, han är ju rätt så ung och kan behöva en tant att luta sig emot. Vilken koll, va? Vilken iakttagelseförmåga. Från det ena till det andra. Har ni hört det senaste om moderaten Ragnar Gyberg? Ja, det är ju inte klokt alltså. Nu kan se den så vi kan fortsätta. Ragnar Gyberg kommer ut från toaletten och har glömt att dra upp julfen. Och då kommer hon som pratar en hel massa och ingenting säger. Ja. Så vi kan fortsätta! Ja, jag kommer! Jaha, det var ju himla synd att inte ni ska få höra om den här senaste skandalen. Vi får väl ta det en annan gång då. Visst var det bättre för. Jag menar, när stad fortfarande hette stad och gamla stan var gamla stan och när Tina fortfarande hette Olsson i efternamn. Minns ni förresten krögaren Bengt Petterssons obscena målningar på halvnakna kvinnor i hotellentrén? Mm. Våran speciella poet, Bo Axelsson, han vill gärna ta oss tillbaka några år i tiden med den här melodin. Harrys nattklubb uppsjukgubbe gluttar på fräcka bilder typ pornografi. Han tar en paus bara när han muttar. Han reglar till, kan inte låta bli.
Där finns motiv från alla sorters väder på stadshotellets nya väggdekor. Galanta damer nästan utan kläder med blott små bitar utav tyg och läder som ej förslår att täcka byst och lår. Jag kommit seglande och satt på kvällen en yngling från den nära vårens berg. Jag trodde att jag hamnat på bordellen när som jag sett på bilders form och färg. Jag haft en härlig överfart på boren i denna sommar som nu gick mot höst. Jag satt där med en äppeljusen storen, så kom det in en tjej från kvinnoboren. Jag kunde höra hennes ljuva röst. Ni borde tänka något på konvenansen, ni har en gravt förlegad kvinnosyn, så därför stoppar vi nu konferensen. Då höjde Pettersson sitt ögonbryn. Jag tar fram färg och målar genast över. Men Tina Olsson, hon var omedelbar. Vi ställer upp på allt som vi behöver, det gäller ju för oss att tjäna klöver, sa Bengt, men Tina svarar blott. Jag drar. Jag ropar då till henne: hör du Tina, har du något särskilt för dig efter snabbt? Jag kunde knappast låta bli att frina. Hon sa: ett jobb på sjöbrisen i natt. Jag dansar gärna magdans, sa den sköna. Jag älskar orienten så min vän. Men jag blev plump och muttrad upp på bröna, och plötsligt låg jag i en hög och ströma. Ty kvinnojouren slagit till igen. Ja, då var vi halvvägs, våra damer och herrar, på den här resan i Vilda Hillas revy. Nu tar vi 20 minuters paus. Själva tänker vi ta en kopp kaffe bakom scen. Ni har också samma möjlighet om ni går ut i foajén och så knallar ni in trappa upp, så har ni kaffe och andra förfriskningar där uppe. Och så ses vi om 20 minuter igen. Kan ni börja någon gång?
folk från Skåne. En skåning som ni vet. Högre! Du måste sjunga högre, vi hör inte ett dugg här nere. Jag är en liten gåsa folk från Skåne. En skåning som ni vet är alltid skyn. Jag är så nära sol och Du får ju dra på lite mer så vi hör. Vad heter du? Nej. Ja, du sjunger långt vidare, det måste jag säga. Du är ett sånt där extra nummer för att vi ska hinna bli färdiga. Ja. Hej på er! Ja, du, vi hör fortfarande ingenting här, du. Hej! Ja, det var något bättre, men inte mycket. Ja, det är jag som helt oförskyllt har fått sätta namnet till den här eländiga revyn. Hilda heter jag, kommer ifrån Krisper. Oh, jag har satt 9 ungar till världen, min sann. Alldeles själv. Ja, ja okej då. Nils Henrik har väl hjälpt till lite grann. I de flesta fall, kanske jag ska säga. Ja, det verkar ju inte hända så mycket här, det måste jag ju... Ja, det jobbar visst på där. Ja, Nils Henrik och jag, vi har faktiskt haft det rätt så bra, det har vi han och jag. Men det har blivit lite avslaget på sistone. Ja, jag sa åt den här om dagen att... Kommer du ihåg förr i världen hur vi brukar kyssa med? Ja, han fattade vinken, det gjorde han och pustade mig rätt på mun. Så sa jag det att... Så brukar du ju bita mig lite i örat. Ja, då reste han på så gick. Vart ska du, sa jag. Jag ska gå och hämta löständerna. Ja. Ja. Ja, han är snål, Nils Henrik, det är han. När vi firar andra advent hemma på gården, då sätter han en spegel bakom stearinljuset. Men det ska sägas till hans försvar att på nyårsafton då slog han upp champagne. Ja, i svenska ordlistan, men i alla fall. Ja, jag höll på att få hjärtsnörpet häromdagen. När Nils Henrik frågade om jag ville följa med och titta på pälsar. Ja, det är klart att jag vill, sa jag. Vet ni vart vi åkte? Björnberget på Kornborgens djurpark. Ja. Apropå djur så har vi en katt hemma på gården. Gösta heter han. Ja, han har varit så svår på det här sexuella. Skämt ut om nätter har haft sig. Så vi fick ta honom till veterinären och låta kastrera han. Ja, han skämmer fortfarande ut om nätter, det gör han. Men nu fungerar han mest som rådgivare. Ja. Vad tycker ni om min handväska? Den är gjord i pungskinn så man behöver bara stryka lite över den så blir den en hel resväska. Ja. Ja, läste ni Korren i morse då? Ja, det var en artikel i Korren om att Peter Kalén hade hittat en död fisk i Göta kanal. Men vet ni vad det stod på löpet? Jo, känd kanalsimmare hittad död stod det. Ja, de där tidningsmurvlarna de är ju som de är och Korren är ju värst. Ja, men jag måste få visa här också, förstår ni? Jag har en ny klänning. Den är köpt på Spargrisen. Ja. Mm. Jag tyckte inte riktigt om färgen och då sa jag till H-expediten, men hon sa att det gör inget. För den går ur i första tvätten. Ja. Vad gör du här? Då ska du sitta här nere bland publiken. Ja, men jag försöker bara hjälpa till. Hjälpa till och hjälpa till. Sätt lite fart. Här försöker den höja kulturpulsen i Motala till en bättre nivå. Och vad får den för det? Jo, en blir sexualtrakasserad av en äcklig gubbe. Alla i publiken är mina vittnen. Och det här du. Det här ska jag anmäla till Sveriges konditoriförening. Ja, kära publik. Ni har nu fått roa er en stund här i gamla Folkets hus.
Men livet är ju inte bara skoj och tramserier. Nej, det består ju av en mängd dramatiska händelser. Därför har vi tänkt inleda andra akten med lite dramatik. Tänka oss att vi befinner oss i vårt fina kommunhus här i Motala. Ett kommunhus med alla dess fel och förtjänster. För vi ska nämligen bli vittne till ett politiskt drama. Som vanligt råder en stor tystnad i huset. Det enda som hörs är telefonernas monotona ringande. Klockan är 9:03. Nu slår hon 9. Fika i kafeterian. Då smyger Kai Persson in på Johan Anderssons kontor. Han går fram till skrivbordet. Han får syn på att det finns ett nyinkommet mejl. Han sträcker då fram handen mot musen för att öppna brevet. Men han tvekar. Och tvekar ännu en stund. Så tar han hastigt mod till sig, klickar på musen och öppnar brevet. Det är alltså sant. Johan Andersson brevväxlar med den där unga fröken Järnefjord. Kai ger upp ett vansinnigt skratt. På skånska! Han sjunker ner på stolen. Hans besvikelse är förstås gränslös. Hans bröst håller på att sprängas. Men när han sitter där i sin puttgrundliga sol så kommer Gudrun Schyman in på kontoret. Hon har inte kunnat deklarera sig. Denna gång på grund av att hon känt att allt inte står rätt till med Kai Persson i Motala. Kai och Gudrun utbyter blickar. Och stödjande lämnar de tillsammans rummet. Nu kommer Sonja Karlsson in i kommunhuset. Och hack i häl har hon Kai Persson. Sonja sjunker ner på stolen och Kai faller för hennes fötter. Han kysser hennes kjolfåll och vädjar om det senaste riksdagsskvallret, vilket Sonja såklart avvisar. Kai vrider då sina kallsvettiga händer. Så träder Susanne Järnefjord in i rummet. Kai, han reser sig som har fått en kalldusch. Susanne visar Kai det senaste valresultatet. Och han kan inget annat än att känna sin överman. Ja, kvinna menar jag. Och han får finna sig i att lämna kommunhuset för gott. Hela tiden sitter Sonja med hjärtat i halsgropen. Då kommer Johan Andersson in i rummet och så. Och Sonja brister ut i skratt.
Hennes tårar faller som tennisbollar mot golvet. Men Johan, han brottas med sig själv. Det är fruktansvärda minuter av kamp för honom. Men så tar partilojaliteten över handen och socialismens ros genomborrar hans hjärta. Så reser de sig upp och faller i varandras armar. En tung sten faller från Johans hjärta. Nu tittar Tore Blå ner från sin himmel. Och när han ser de två så lyckliga kan han inget annat än att le injugg. Nu är det återigen tyst i vårt kommunhus. Och det enda som hörs är telefonernas monotona. Nu är det återigen tyst i vårt kommunhus. Och det enda som hörs är telefonernas monotona ringande. Ställa sig till att få protokollet justerat, så jag är väldigt tacksam för det.
tänker skriva ett brev och ge mig själv en dagens ros och låtsas att den kom från Rune Krig. Jag tänker bli på med beröm ifrån Höckert och Granström. I deras huvud sätta myrer puss från Yngve Gyrer. Jag tänker irritera varje viktig Petter och ställa till med revolution. Jag tänker skriva ett brev och ge mig själv en dagens ros och låtsas att den kom från Rune Krig. Spela hartsfiol på stan, beställa pizza till Nisse Gran, ställa till med lite gyckel, punka på Ragnars cykel. Sen ska jag gömma mig och garva av mig läppen och glädjas, för jag är så fin. Jag tänker skriva ett brev och ge mig själv en dagens ros och låtsas att den kom från Rune Krig. Ja, Johan, vad tycker du nu vi ska göra? Ja, kan vi gå till beslut då i den delen? Va? Ja, då säger vi så. Tänk att Bruce Svensson i rummet bredvid snart ville 100 år. Mm. Bodde inte hon utanför Brunneby när hon flyttade hit? Jo, men hon hörde till vårens Sverige. Du, det var väl inte illa till att vara så gammal och höra så bra? Jag hälsar på Amanda i morse. Hon måste vara senil. Jag kom på henne att sitta och svälja en massa blomster. Sa du inte till henne att sluta? Jo, det gjorde jag. Nej, hon sa ju något om att hon gjorde det för att hon hade magsår. Ja. Sitt nu inte här hela dagen. Vi måste plocka bort borden. Det är bingo ikväll med landshövdingen som utropare. Men vad bra! Då kanske till och med du, Erik, hör vilka nummer som ropas upp. Vad sa du, Hulda? Vill du ha ett nummer? Fy på sig, Erik. Så där säger man inte. Hörde ni att Erik var hos öronläkaren igår? Och de pratade så högt så hela väntrummet hörde vad de sa. Vad sa de då? Jo. Hur mycket blir jag skyldig, frågar Erik. 40 kronor, sa läkaren. Sa du 50, frågar Erik. Nej, sa läkaren.
60! Ja, jag hade drabbat åtminstone ingen fattig. Nej. Vad pratar ni om egentligen? Hon bryr sig inte om det, han. Nej, vad det trycker på. Jag får nog ta mig till toaletten. Ta tag i rullatorn här så ska jag hjälpa Stina. Ta försiktigt. Du vet hur skör man blir i den här åldern. Nej, men herre Jesus, vad var det som hände? Skit i det. Jag får törka mig med högerhanden i fortsättningen. Är Stina så gammal som bara går sönder i sina beståndsdelar? Fy på sig, Erik. Så där säger man inte. Jag hoppas hon snart kommer tillbaka. Folk i vår ålder tillbringar så lång tid på toaletten som borde göra adressändring. Hörde ni att det var strömlöst inne på rum 22 igår kväll? Är det inte det som Oskar och Vila bor? Jo, och vet ni att de fick sitta upp och sova? För strömmen det gick ju när sängen var i upprätt läge så här. Ja, då förstår jag varför de gick som två mälon när jag vattrade dem i korridoren i morse. Ja. Men stackars Stina, hur är det med det? Tänk att armen bara kunde ramla av så där utan vidare. Skit i det! Det är sånt som händer i den här åldern. Nej, nu får ni gå härifrån. Bingon börjar ju om 5 minuter. Och du Stina, ta med dig din hand så den inte ligger här och skräpar när landshövningen kommer. Du Erik, ska du med till rummet och få den upp? Kan du begripa? Helt plötsligt hör jag förskräckligt bra. Kan det vara en vaxpropp som lossar, tror du? I will pray, no, I won't.
Vi har Kerstin Sedberg från Östgötakorpulenten. Vi har Andreas Norlén från Söndagsfiluren. Och vi har Kalle Ågren från Ågrens närbrus. Ja. Så här inledningsvis vore det väl lämpligt om deltagarna helt kort delgav oss vilka visioner de har inför framtiden. Ska vi börja med dig, Janne Berglund? Vad är din framtidsvision? Ja, och få fler än de 37 tittare som uppgav sig titta på oss i vår senaste sån här, vad heter det? Marknadsundersökning. Ja, ja. Lars Bernfall på Motala Vridning, vad säger du om framtiden? Ja. Det är att fortsätta vara bäst på lokala nyheter. Ja, förra året så hade vi ju en jättebra nyhet. Jaha, och vad handlade den om? Ja. Ja. Jag kommer inte ihåg nu så här på rak arm, men det var jättebra. Kerstin Sederberg på Östgötakorpulenten, vad är din vision? Att bli ännu större. Just nu funderar vi på att ge ut en tidning som mäter 2x5 meter och täcker hela köksgolvet. Andreas Norlén på Söndagsfiluren då? Vad är din vision? Att fortsätta skriva positiva artiklar om alla dem som annonserar. Det tycker både jag, mamma och Moderaterna. Kalle Ågren, du kör ju varje vecka ditt skivprogram i radion. Vad är din vision? Jo, först och främst så gäller det att vårda språket lite bättre. Men också få mottalaren att stuffa skiten ut sig till min musik. Det vore förbannat lajban om det blev så. Ja, efter den här inledande rundan så lämnar jag ordet fritt. Nå, vem vill börja? Kalle Ågren, varsågod. Jag undrar, varför ni övriga inte gör några reportage av mig och mina radioprogram? Jag är en jättebra radiopratare, men jag behöver lite fler lyssnare. Kalle, sätt då in en annons i min tidning så får du positivt reportage på köpet. Det är så vi jobbar, mamma och jag. Ja, Lars Bernfall, varsågod. Ja, jag vill ju givetvis kommentera det Kerstin Sederberg inledde med. Mm. Alltså, jag tycker det är bara ett fult reklamtrick. Jag påstår sig ut en större tidning genom att göra den 2x5 meter. Sånt där är typiskt stora rosa zoner. En ny dag. Som påstår er vara bäst på lokala nyheter. Man kan inte leva på Britt-Marie Lemon hur länge som helst. Det där med Lemon, det var väl ett ovanligt surt inlägg, tyckte jag. Ja, nu måste jag få säga någonting. Jag tycker det skrivs för lite om Moderaterna här i Motala. Själv gör jag allt för att ge dem mesta möjliga reklam i min och mammas tidning. Men för fan, Andreas! Det beror ju på att du själv är moderat politiker. Tala om er sig själv fördelar. Fy vad du är elak mot mig och mamma. Ja. Ja. Ja, varsågod. Jag skulle vilja ta upp en helt annan sak. Hur kommer det sig att Nollan Television har stående program om både bostadsstiftelsen Platen i Motala och Hyresgästföreningen? Just det. Det ska du fullständigt skita i. Är det för att de betalar sändningarna? Nu var ni stygga mot Nollan Television. Lever inte ni alla på reklamintäkter kanske? Jo. Nå, då så. Ja, varsågod Lars Bernfalk. Ja, nu kommer jag ju. Och varför Östgötakorpulenten vill ge ut en större tidning? Ja, låt höra. Det är efter påtryckningar av fiskhandlare på torget. De vill ha något stort och slå i den långa giddan med. Det är på dem! Fan, det där var ju jäkligt roligt. Ska jag stoppa in mellan två skivor i mitt nästa program? Förlåt, jag måste säga en sak till. Vet ni att så
Söndagsfiluren ges faktiskt ut i fler exemplar än både Motala Vridning och Östgöta Korpulenten. Fick ni sån i teg, va? Men nollan har flest bilder! Åh, Motala Vridning är bäst på lokala nyheter. Åh, Östgöta Korpulenten uppger sig ha koll! Åh, Grisnäbrunt spelar flest skivor! Thank you.
Gustav, det är din Nobelkommitté i telefonen. De håller på med din Nobelprisutdelning i das Stadthaus och undrar, var är du? Carl Gustav Bernadotte, varför ska det vara så brått? Det är aldrig rast och ro, man skulle vara en ko. Jag vill att Harras Wahlberg fritt käka burre med pommes frites. Jag tar time out ett tag, för kungen är jag. Jämt ska man klippa band, resa runt vårt långa land, sen käka konstig mat. Jag vill vara sommarlat, ge mig en raggarbil, en raggarbrud och Tommy stil. För jag tar time out ett tag, för kungen är jag. Att skilja lilla Arboga från Örebro och sälar från normen, ja vad ska man tro? Att inviga broar och dela ut pris, sen säga något artigt, då får jag en kris. Carl Gustav Bernadotte, varför ska det vara så brått? Det är aldrig rast och ro, man skulle vara en ko. Nej! Ge mig en raggarbil, en raggarbrud och Tommy stil. För jag tar time out ett tag, för kungen är jag. Ja! 2-0 till AIK! Javål, javål, liv är AIK! AIK, AIK, AIK! Thank you.
tidens början var det på det viset. För Adam ensamt ute i paradiset. Han namngav kon och kalla hästen häst. På att ge djuren namn, det var han bäst. Helt klart var konkurrensen ganska liten. Dock tog han vilodag när han blev sliten. Men Gud han sövde Adam sent en kväll. Det blev ett himla liv av revbensspjäll. Med denna kvinna ska i frid du leva. Sa Gud och Adam sa. Det stod ett träd i paradiset Eden. Och Adam skar ett hjärta ut i veden. Av Gud förbud att ta dess frukt i fått. Men ormen sa. Jag ger förstånd, förstånd. Och fyra alnar upp. Där lyste mogen en frukt så skön att Eva redbogen att löftet bryta. Men det är förbud. Då ormen väste. Men kärring, herregud. I väntan på att frukten skulle falla gick Eva. Det är bättre än att palla. På Evas bön hon lyftes smärt som vian av tränad Adam med ett grepp kring midjan. Och nådde i vårt första kunskapslyft. Förbjuden frukt förstod dock ej ett dyft. Varför den frukten ej man alls fick smaka. Hon åt och Adam bjöds och av sin maka. Det var en sällsam, ytterst ljuvlig frukt som smalt i mun, unik till smak och lukt. Men då begynte paret kläder sakna. Ty plötsligt såg det. Det var nakna. Så sänktes Eva ner i lustgårdsparken. På muskelstinna armar emot marken. Vår Herre hade redan skapat gym. Då hördes plötsligt steg och röst rätt grym. Så marken skalv då det fick syndastraffet. Av fikonlöv så gjorde Eva raffset. Du man i slit och svett skall skörda så. Du kvinna svåra födslosmärtor få. Ni leva skall i svåra plågor. Ja, svärdet, trädet skydda skall med svärdets lågor. Men Adam manligt skyllde på sin Eva som sa. Den ormen borde ej få leva. När alla slingrat sig och käftat mot. In alles ormen som nu bytte fot. Då gjorde Eva saken ytterst värre. Och sporde fräckt. Vill du ha kaffe, herre? Där stod vår man, helt avklädd i sitt kök. Till intet gjord vid oväntat besök. Du orm, sa Gud. I stoft skall folk oroa och fånar klämma åt. Din jädrans boa.
lyckans glada glejon, när kommer du igen? Ty kommer du skall som ligga dö. Stjärnor i skil om du dom del om. Vind går i fel om spel om. Så lutar som sig stilla på vitan vänt om vall, när smältan sol förinner med min dag. Den röda sorg sig helnar vid klittrand välromslag. Vid molom flyr min själ i svalnas vall. Stjärnor i skyl om du dom del om. Vind går i fel om spel. Jag är sjukskriven och har inte fått mina pengar. Ja, ja, det där har jag ju hört förut. Säg något nytt under solen. Vadå under solen? Jag har öroninflammation och tål inte sol. Nu tar vi det här ifrån början istället. Mm. Och det var så jag körde bil ifrån Fasterelsa. Och när jag kom fram, jag hade kört med nedvevade rutor hela tiden. Och då hade jag en fruktansvärd huvudvärk. Stopp. Säg nu bara varför ni är här istället. Det är väl ändå inte för mycket begärt? Jo, mycket begär har jag. Jag tycker jag begär hela tiden. Är ni oförskämd så ropar jag på föreståndaren. Gör det. Kan vi ha en trikant? Titta sådär. Ja, nu fungerar datorn också. Nu har jag fått upp det på skärmen här. Nu har jag fått upp begäret på skärmen här. Nu är det er ansökan om sjukpenning det är frågan om och ingenting annat. Ja, nu var det inte råk, jag vet. Vi har varit sjuk länge, ser jag. Ja. Långtidssjukskriver. Ja. Mm-hmm. Varför det? Ja, det är det här onda i örat. Det är värst. Det växlar hela tiden från höger till vänster. Och ja, så det låter ju väldigt dramatiskt. Det är inte undra på att ni är långtidssjukskriver. Nej, jag är så sjuk. Få se här nu. Läkarintyg. Uh-huh. Flera stycken, ser jag. Uh-huh. Är de okej? Ja, man kan inte lita på läkare nu för tiden. De kan ingenting om sjukdomar. Men det kan vi här på Försäkringskassan. Mm. Det är de långtidssjukskrivna ni ska sätta åt. Ja, just det. Och där ligger vi verkligen i framkant. Försäkringskassans egen läkare kan till och med ställa en diagnos utan att ens ha talat med eller sett personen i fråga. Det kallar jag kompetens. Mm-hmm. Men blir det några pengar? Ja, men vilket tjat. Nu ska vi se här. Ni har inte fyllt i rutan nummer 6. Hur lyder den då? Den lyder. Är det riktigt säkert att ni är sjuk? Ja, klart jag är sjuk. Ja. Jag är jättesjuk. Nu är det kanske så att ni vill ha några svarsalternativ. Jaha, finns det sådana också? Ja, det gör det. Simulant eller ej simulant? Vilket kryssar ni? Nej, simulant. Dumhet. Jaha, ja. Jag sätter ett litet kryss här då. Nästa fråga, kan ni arbeta? Vadå, jag är ju sjuk, då kan jag väl inte arbeta? Nu är det nya regler som gäller, nu ska man arbeta även om man är sjuk. Varför då? För enligt de nya reglerna så tror folk bara att de är sjuka. Ja, tror gör man i kyrkan. Ja, ja, vi ska nog få er på andra tankar. Nå, kan ni arbeta eller kan ni inte? Ja, finns det några svarsalternativ på det också? Ja, det gör det. Är svaret sjuk så betalar försäkringen. Kassan ut pengar. Ja. Är svaret kan arbeta så betalar arbetsgivaren. Ja, men det är ju samma som förut. Ja, fast ändå lite fiffigare. För nu får arbetsgivarna ta hand om sina egna simulanter och vi kan pressa våra kostnader. Nu kan ni arbeta eller kan ni inte? Ja. Förmiddagar.
mellan 10 och 12. Det skulle passa med busstiderna till Medevi. Mm. Jaha. Mm. Nu kryper det fram, min sann. Ni är inte alls sjuk, din smitare. Du vill bara arbeta så att du kan passa bussen. Jag vet inte vad jag ska svara. Det blir bara fel och jag får inga pengar. Men svara bara, människa. Jag tror jag blir tokig. Hur är det fan? Ja, här ska man sitta hela dagarna. En press utan like. Och vi har för lite personal. Vi får jobba 3 skift numera. Och alla som bara tränger sig på och vill ha pengar, pengar, pengar. Alla är sjuka! Är ni sjuk? Jag orkar inte mer! Är ni sjuk? Och hur pass sjuk tror ni att ni är? Thank you.
vi hade att bjuda på Vilda Hildas revy. Hoppas ni har haft lika roligt som vi har haft. Bakom scen, på scen, orkestern, Kjellmo symfoniorkester. Vi hoppas vi har roat, vi alla en stund. Och natt i huvudviken, och ta hälsa till John Lund. Vi hoppas vi har roat.